Hittills i den här lektionsserien om grundlagsreglerad demokrati så har vi pratat om bland annat rätten till det fria ordet eller fri åsiktsbildning. Och då har vi tittat på opinionsfriheterna i regeringsformen. Men det är faktiskt så att det här med fri åsiktsbildning och rätten till det fria ordet är bredare än så. Och det här känner ni säkert till att två av våra andra svenska grundlagar också reglerar det här med fri åsiktsbildning. Och då gäller det tryckfrihetsförordningen och yttrandefrihetsgrundlagen. Så man kan säga att regler om fri åsiktsbildning hittar vi i tre av våra fyra grundlagar. Regeringsformen, tryckfrihetsförordningen och yttrandefrihetsgrundlagen. Och vi har då tittat ganska noga här på den fria åsiktsbildningen i regeringsformen. Och vi ska titta bara väldigt kort faktiskt just nu på det här med fri åsiktsbildning i tryckfrihetsförordningen och yttrandefrihetsgrundlagen. Sen ska vi jobba lite mer med de här två, eller framförallt med tryckfrihetsförordningen, när vi pratar om granskning av makten. För där är också tryckfrihetsförordningen aktuell. Men först bara lite kort om det här med fri åsiktsbildning i media. Och då kan vi också säga att fri media som något slags koncept är ju då också en viktig del i en demokrati. Att medierna inte kontrolleras utav statsapparaturen på ett sätt som, ja, det är klart att det finns, vi ska se det finns sätt för staten att kontrollera innehållet i media också, men det ska vara under lagreglerade former och det får inte vara hur som helst den här kontrollen. Om vi börjar med tryckta medier, till exempel tidningar och böcker och tidskrifter och sådana saker, så gäller tryckfrihetsförordningen, TF som vi förkortar den. Och där har vi i första kapitlet, första paragrafen, en väldigt bred, en väldigt stor paragraf om det fria ordet, det fria meningsutbytet i tryckta medier. Vi kanske kan ta och titta lite på den sen. Ja, det gör vi. Jag ska bara säga också att en annan väldigt viktig del i tryckfrihetsförordningen är förbud mot censur, det vill säga fritt meningsutbyte och hur det liksom ska garanteras har vi i huvudsak i 1.1. Att statsmakterna inte på förhand får granska vad som ska skrivas är ju också en viktig del i det fria meningsutbytet. Och det har vi i 1.2. Vi tittar lite på de två. Då har vi tryckfrihetsförordningen 1949 ser ni att den är ifrån. Och då har vi första kapitlet, första paragrafen. Varje svensk medborgare har rätt att utan av myndigheterna eller annat organ i förväg laga hinder, utgiva skrifter. Och sen så kommer någonting som är bra att känna till, att sedermera endast inför laglig domstol kunna ställas, tilltalas för deras innehåll. Det vill säga, det är bara domstolsprövning som i efterhand kan pröva innehållet i en tryckt media. Och det betyder också att man öppnar upp här för att det faktiskt ska kunna ske en prövning av det som har skrivits. Det betyder ju då också att allt är inte okej att skriva i tryckt media. För annars hade man inte behövt ta med den här. Om allt hade varit okej att skriva i tryckt media så hade vi inte behövt ha en del av den här första kapitlet, första paragrafen som handlar om att vi just inför domstol kan ställas till svars för det som vi har tryckt. Och då om man läser vidare där lite så måste det strida mot annan tydlig lag. Det vill säga att man har här öppnat upp för att annan lag ska kunna inskränka tryckfriheten. Och den här lagen måste ha till syfte att bevara allmänt lugn. Alltså på något sätt, det måste finnas ett godtagbart demokratiskt ändamål med lagen. Man får inte hålla på att lagstifta bort yttrandefriheten eller det fria åsiktsbildningen i tryckta medier
utan, alltså hur som helst, det måste finnas någon slags demokratiskt ändamål med den lagen som inskränker den här rätten. Till exempel, vi har ju pratat om dem innan när vi pratade om opinionsfriheterna i regeringsformen, att hets mot folkgrupp, 16 kapitlet 8 paragrafen brottsbalk, är ett sådant typ exempel på vad man inte får yttra som en del av sin yttrandefrihet till exempel. Och det är då också en inskränkning i vad man får trycka. Så att hets mot folkgrupp får du varken i ditt medborgerliga frihet att yttra dig, det vill säga yttrandefriheten så som den är i regeringsformen, eller i tryckt media. Du får alltså inte på något sätt egentligen uttrycka hets mot folkgrupp. Det är en sådan lag, tydlig lag, given att bevara allmänt lugn. Och då får den inskränka. Och då kan vi också i efterhand bestraffas om vi har brutit mot den här regeln. Att det är i efterhand är väldigt viktigt. Och det sa jag ju det här med förbud mot censur. Då har vi 1.2. Någon tryckning i en föregående granskning av skrift eller något förbud mot tryckning därav må ej förekomma. Det betyder ju då att det är inte okej att trycka vad som helst, det har vi tittat på. Nästan, det får inte finnas för mycket inskränkningar för då har vi helt plötsligt kanske tagit bort det där demokratiska ändamålet med inskränkningarna. Men hur som helst så finns det inskränkningar, begränsningar. Men i förhand får inte någon, till exempel någon myndighet, gå in och granska texten innan den trycks. Utan texten får tryckas, men i efterhand så kan man alltså gå in och se, men här, det som skrivs här, det är ju förtal. 5.1 brottsbalken eller hets mot folkgrupp, 16.8 brottsbalken till exempel. Och då kan man ju gå in och via domstol fälla den person som har då tryckt det här eller som är ansvarig för det här trycket. Hade vi det då? Där hade vi ju domstolen. Så att i efterhand kan man göra det, men i förhand får man inte gå in och stoppa en tryckning. Och det är då censurförbudet. Censur är ju just det att man går in och censurerar bort material innan allmänheten får ta del av det. Det var tryckta medier. Vi kanske inte behöver säga så jättemycket mer om det. Ni kan läsa mer såklart i kurslitteratur och genom en enkel googling. Vi ska prata lite kort också om övrig media, för att det vet vi att det är inte bara tryckt media som är relevant. Och det har vi i yttrandefrihetsgrundlag. Jag borde kanske haft med här, ja det borde jag haft, närifrån de är. Vi ska titta på det. Övrig media, det vill säga sån media som inte är tryckt, och det kan då vara radio, TV och så vidare. Där har man också reglerat det fria ordet, den fria åsiktsbildningen, genom YGL, yttrandefrihetsgrundlag. Och vi har samma uppbyggnad egentligen på de här två lagarna. De är ganska lika. Fritt meningsutbyte i övrig media, det har vi då i 1.1 TF och vi har förbud mot censur i 1.3. Kanske ska titta väldigt kort på dem bara. Då ser vi. Den är från 91, så det är en betydligt senare grundlag än tryckfrihetsförordningen. Så tryckfrihetsförordningen kom långt före yttrandefrihetsgrundlagen. Och det kanske hade att göra med att det tryckta mediet var det dominerande mediet under lång tid. Och först, ja, jag antar att man tidigare än 91 ansåg att det fanns ett behov av en lag som täckte in även övriga medier, men alltså först 91 så hade vi en sån lag på plats. Och om ni läser, ni kan läsa det på egen hand, 1 kap. 1 §, så ser ni att det finns mycket som är likheter med 1 kap. 1 § i rättsordningen. Och samma sak 1 kap. 3 §, där vi hade censurförbudet. Så titta gärna på lagarna mer och ni får mycket info i de första paragraferna i 1 kapitlet.
Det var väl egentligen vad jag hade tänkt säga just nu om tryckfrihetsförordningen och yttrandefrihetsgrundlagen. Det är alltså ett sätt att garantera den fria åsiktsbildningen i tryckta medier och övriga medier. Precis som då som ett komplement till regeringsformens opinionsfriheter för att garantera fri åsiktsbildning så har vi här också då hur medierna ska förhålla sig till den här fria åsiktsbildningen och vad de har för rättigheter i förhållande till staten då. Det var det om det tänkte jag. Vi ska jobba vidare med tryckfrihetsförordningen om en liten stund.